Nu är vi ju i Fältan här och idag så är det fredagen den 13, eller? Nej, det är tisdagen den 13, men jag tänkte vi skulle prata om otur. Har du haft otur någon gång? Det är vissa personer, de har ju otur jämt, va? Någonting som jag märkte när jag växte upp, då bestämde jag mig för att jag är den personen som är mer som Alexander Lukas. Det vill säga att jag har ingen otur. Jag har tur. Som Henry Ford sa, whatever you think, you're right. Så jag vill utmana dig och fråga dig, är du en person som omedvetet, ja, 95% av hjärnans kapacitet är ju det omedvetna. Är du en person som omedvetet skapar otur? Eller skapar du omedvetet tur? Det är dagens lucka.